bygger båtar i det. Ja, de håller på att pimpla. Jag vet inte om det är en jävla strömming eller torsk eller vad fan det är. Gammal stad alltså. Det är... Så undrar vad den där kranen gör oss. Ta ut. Tömme fartyg. Det är fan helt galet stort oss. Vet inte. Men vi ska väl ut på autobahn va? Ja. En bit. Eller? Ja. Ja. Vi kommer åka där från till slutet. Då får vi hålla oss i högerfilen. Våran racingbil. Ferrari. Vi åker där från dit. Vi har väl GPS och... Helvete vad kallt det är, jag måste fan gå in och så.